kommer jobba med friläge nu som vi kommer starta med ett tillbakaspel, uppspel, och därifrån kommer det hända grejer. Så det vi fokuserar på i målet, eller det du fokuserar på i målet, det är din position. Och gör en värdering. Är det så att det kommer vara ett närskott, då jobbar vi utifrån det, eller är det så att jag ska ut och ta bollen och blockera? Vart är William? Yes, och jag vill ha bollen här. Kom. Ja, bra! Bra. Kom. Mycket bra! Perfekt! Ja, perfekt! Ja, synd. Kom igen. Det är bra. Ja, snabb där. Ja, snyggt! Ja, perfekt! Ja, bra! Ja, du tvingar honom till en jättesvår insats som blir till och med för svår. Och man kan tycka att det var dåligt att missa, men det är din insats som gör att han skjuter utanför.